Jag har skrivit en bok som heter En kyrka värd namnet. Det är en liten bok om ett antal stora frågor. Och den innehåller det jag längtar efter när det gäller framtidens kyrka. För mig är det en kyrka som är öppen mot världen. En kyrka som lever fullständigt hängiven det som är samtiden, omvärlden. Alla människors frågor är kyrkans frågor. Allt det som vi som samhälle brottas med ska kyrkan brottas med. Det ska vara öppna portar mellan kyrkan och världen. Och sen å andra sidan en kyrka där församlingarna lever, där det finns församlingsliv att söka sig till. Där mässan lever, bönen, bibelläsningen, samtalet om vad tro är. Och för mig hör de perspektiven så nära samman. En öppen kyrka, en förankrad kyrka. Det är ett sätt för mig att vara en kyrka värd namnet. En kyrka som tar ledartröjan för framtiden.